Vi ska prata om böjning idag och det beror på att jag hade en lektion igår där vi pratade om hörnpasseringar. Och då kom jag överens om att jag ska kanske lättast att jag filmar detta när jag rider själv. Så det ska vi göra idag. Hästens ryggrad ska vara formad efter spåret den går på. Det innebär ju att om jag rider rakt fram så ska ju ryggraden vara rak. Om jag rider på en volt så ska ju hela hästen från nos till svans vara formad enligt voltspåret hela tiden. Men om jag rider i en hörna, då är det lite annorlunda för att då blir det så här. Nacken böjer sig, översta halskotan böjer sig, nästa manken böjer sig, rumpan böjer sig och sen rätar man ut det. Så det är ju lite annorlunda. Så det gäller ju att man är kvick. Man kan inte hänga kvar i innertyglen. Och det går ju också så här att när hästen, för att hästen ska kunna böja sig så måste den göra olika saker på respektive sida med sin kropp. Och då måste ju ryttaren göra olika saker med sin sida. Eller sina sidor. Och det är ju det här det ställer till det. För man tror ju att man ska sitta rakt. Till exempel, vad som är då viktigaste, vi ska se så att min kamera följer mig. Den har svårt för det idag. Obviously. Jag går och hämtar den igen. Och jag är ändå reflexad. Och då är det så här att, jo, om hästen ska göra olika saker med sina sidor, bli lång på utsidan och kort på insidan och bla bla bla, då måste du göra olika saker på sidorna med din kropp också. Och det är ju det här som ställer till problem. Vad nybörjare gör, och speciellt om man har gått på ridskola och lärt sig att man ska se hästens näsvinge, tror jag det är. Då är det att man sitter ju gärna så här. Ridskolungar sitter alltid, även i vuxen ålder när de slutar att gå på ridskola, sitter man alltid så här, lutar sig neråt inåt. Och så säger de så här, jag måste titta dit han ska gå. Ja, men det kanske inte neråt inåt. Och då får man också ofta problem med framuppbjudningen. För hästen går ju dit och tittar. Tittar du ner ska han ju stanna. Ni ser på min häst, han hamnar i mig. Så blicken är en grej vid böjning då. Man ska titta dit hästen ska vara om 4 minuter. Eller förlåt, om 5 meter. Det innebär ju att om jag är en ponyunge på en omhoppningsbana. Och jag ska hoppa ett hinder där. Då måste jag ju göra så här för att hinna dit. Men om jag rider i skritt på en stor fyrkantsvolt, då är ju 5 minuter, det är ju en evighet, eller 5 meter, det är ju en evighet dit. Så blicken lite, ja, den tittar dit du ska. Sen vill jag ju då inte att hästen ska glo utåt, eftersom den ska ju titta inåt. Och om jag bara tar innertyglen, då kommer ju hästen att liksom ramla inåt. Så då måste jag ha ett mothåll. Och det är då innerskänklen som är ett mothåll. Dels är det bogkorsens höft kan man säga. Eller liksom hur man gör här. Man trycker höften framåt på insidan. Och tån kan vara lite utåtpekande. Hållas ganska långt fram. Det är ju då mothållet. Mot att du böjer in den. Och man får ju då aldrig dra handen bakåt. Det är också en grej som ridskolungar gör. De tar bakåt så här. Och så ser ni att då blir den här sidan längre fram. För det är någonting som människan, den oskuldade människan, tycker inte om att ta sin armbåge bakom kroppen. Utan om den ska backa sin inre här så följer liksom hela vägen med. Och då följer höften med också. Så då har vi uppfunnit den här. Navel mot ytteröra, det är egentligen mest för att få bort det här felet. Så att om jag samtidigt som jag drar, för det kommer ni göra länge än. Om jag tänker navel mot ytteröra, då följer jag i alla fall inte höften med så långt bak. Så det är viktigt i en hörna att titta dit ni ska. Och undvika det här ridskoleaktiga. Så vi kan se på hur bara det ser ut. Nu har jag då navlen mot ytteröra. Så det är ju liksom det som får hästen att svänga runt. Bra, rätt. Rätt. Och så har jag lägger till underskänklen. Och vad då många kan tycka. Ja, men hon sitter i stolsits nu.
Mm, det gör jag på insidan. Det gör jag definitivt på insidan, men inte på utsidan. För grejen är det att jag sa ju att jag vill ju att hästen ska böja sig bakom svansen också. Och där har vi ju då bakbenskorsens ben. Nu kommer jag sätta mig överdrivet så att ni ska se hur det ser ut. Nu gör jag överdrivet bakben. Så bak, det ska inte vara så långt bak, men jag överdriver det så det ska synas tydligt. Nu har jag en ytterskänkel och den ska då hindra när jag puttar bogen ut, tar huvudet in. Men så vill jag ju att baken ska liksom böja sig. Då måste jag ju be den om det. Så då kan man säga att om man tänker hästen som en sån här badkorv som man har och flyter med i poolen. Då trycker jag på ena sidan där framme och andra sidan bak. Då får jag en böjning genom kroppen. Jag vet inte om det syns. Men sen så fort braken är färdigböjd, alltså hörnan är passerad, då ska jag ju sluta böja baken. Så vi tar igen, jag ber hästen titta hitåt, jag tar handen utåt, rätt. Och nu ska jag byta böjning mitt i, tänkte jag. Så då fortsätter jag. Oj, jag tar och flyttar över händerna. Flyttar om, så nu är jag stolsitt på andra benet. Vad konstigt. Jag är överdrivet stolsitt nu så att ni ska se det. Så, nu får jag rätta upp mig för nu är det en raksträcka. Jag går här. Jag börjar flytta fram det här. Naveln på ytteröra. Håller emot. Där var mitt liv. Rätt. Och rätt ut. Ta igen. Rätt ut. Bra, rätt. Och det här kan man ju då göra även när det inte är en hörna. Till exempel så vill man ju ha samma sak om man rider en skänkelvikning till exempel. För då ska ju hästen vara böjd från rörelseriktningen kan man säga. Bra rätt, men det är överkurs. Vi tar här. Har bak. Flyttar fram. Uppsuk. Vi ska trava lite också så vi får se hur det ser ut i trav. Jag ska se om jag kan förflytta volten lite hitåt. Så ni kan se min ytterskänkel också. Det kan ju vara intressant. För det blir tyvärr så som vi rider nu att ni ser bara stolsidsbenet. Så hela tiden varje gång jag rider lätt så har jag ju naveln på ytteröra. Då försöker jag en volt här nu för då blir det ju så att jag sitter och böjt hela tiden som det är volt. Ja. Han börjar bli rätt trött på detta nu så det är därför det är ingen vidare action i honom. Duktigt, nu satt han. Man kan, när man ser så kan man höja in och hand istället för att ta ledande. Kan ju bli en öppna. Bra, du är duktig, du är så trött på det här nu. Oh. De sista 5 minuterna gjorde han för mig.